Toontastic är ett berättarverktyg designat för barn. Du bygger din berättelse i scener, drar in de karaktärer som ska vara med och ger dem liv genom att dra runt dem på skärmen medan du spelar in. Åh, hurra! Äntligen lunch! Jag är jättehungrig! Men hallå, ät inte upp alltihopa. Jag är också hungrig. Jag har gjort piruetter hela dagen. Och det är ganska så jobbigt. Animate Anything är precis vad namnet antyder. En app som kan animera vilken bild som helst. Importera en bild i appen, placera var ögon och mun ska vara och när du spelar in din röst börjar bilden prata. Ah, vad skönt det känns när alla soporna ligger i sina rätta fack. Vet du hur man ska sortera? I Texting Story gör du din berättelse genom att skriva de meddelanden två personer skickar till varann. Och när du skrivit färdigt sparar du som film. De här tre apparna går att använda gratis. Om du letar i din appbutik hittar du förhoppningsvis fler alternativ.